Super Mario World randomized in player. Startmeddelandet är detsamma. Vi får se vad de har gjort. Det finns olika grader av randomisering och det här är det näst värsta du kan tänka dig. Vi börjar i Deathly Tower. Se om de ändrat något här, det tror jag inte. Nej, det verkar vara detsamma. Hello, so I'm not home but I have gone to rescue my friends. Yep, samma. Nej, det är under vatten. Ja, Yoshis hus under vatten. Okej, de hade ändrat det här. Vi börjar väl Ghosts of Yoshi. Det låter inget bra. Inget vatten. Den här killen kommer jag ihåg. Får kasta skalet på honom. Tar man livet så börjar han sjunga ut sån här, vad de nu heter, igelkottsar, spike tops. Så, ja. Det var skalet för säkerhets skull. Oj, det var de här rören som växer. Fullständigt logiskt. Det var något av dem man kunde gå in. Oh shit. Den killen hade jag också glömt. Jag känner igen banan, jag kan inte riktigt placera den bara. Så här, kan vi ta området kanske? Yes. Ja, det gick väldigt långsamt. Ja, det där var ju inte så roligt. Upp där, au. Oh, är det något i dem, tror jag? Det hade varit mysigt med lite power-ups. Nej, jag hann tillbaka nu igen. Oh, shit, han kastar bomber. Det här kommer gå dåligt, känns det som. Kommer att gå dåligt, känns det som. Redan dött så här mycket. Så. Oh, kan man gå ner? Uh-oh. Det här känns ju inte roligare. Oh, jag har dåliga minnen av de här från att ha tittat på. Uh-oh. Kaiser Rom hacks på YouTube. Där är de delfinerna aldrig särskilt samarbetsvilliga. Då ska vi se. Här kommer alltså... Nej, tjommen tillbaka, ja. Men vi kommer tillbaka dit strax. Jag vill se vad det här är innan vi game over. Summit of Clouds 4. Det här är Chocolate Islands. Puh, fram mot slutet på Chocolate Island till och med, tror jag. Någon bana för Wendy's Castle. Stora mullvadar har vi att se fram emot här om de inte har bytt ut dem mot något annat. Det var det här hoppet som var helt galet. Oh, Jesus. Jag är så van vid Super Mario Makers fysik. Så att det här... Du, jag tar den här så vi kan få ihop ett extra liv eller något. Jag tror jag kan behöva det. Jopp, nu ska vi se här. Nej. Vi fortsätter framåt. Det är en P-switch. Oh. Reagerar för långsamt. Det är två roliga banor att ha så här som första också. När man värmer upp så är det så här banor från slutet av spelet. Känns ju stabilt. Kunde man inte. Då har vi game over redan. Jag har inte klarat en enda bana. Det här kommer bli sjukt pinsamt att titta på. Vi provar igen. Det kommer vara exakt likadant eftersom det är samma seed, samma fil. Så att det är bara att fortsätta nöta.
Vet du vad, det går ju inte bara att hoppa i blindor där tydligen. Så att... ta det lite lugnt får du göra. Upp där, ner där, hoppa dit. Och så var det. Jag blir så nervös för jag kommer aldrig ihåg hur man... optimalt! Det var så länge sedan. Jag borde spela det här spelet ofta för det är så bra. Men just nu så är det mycket annat som spelas. Skaffade Divinity 2 häromdagen. Det är helt sjukt bra. Alltså den här mullvaden... jag vet inte vad jag ska säga, som är barnvänligt. Man är... riktig skitstövel. Där kan man ju skynda på lite grann i alla fall. Även om jag oftast inte brukar vilja det så kan man hoppa lite hit och dit. Så, ner så. Vad har vi där? En massa extra liv där nere. Men då kommer vi inte åt om vi inte tagit Switchpalatsen, om jag inte minns helt tokigt. Nu ska vi se här. Jag väntar att jag har vänt. Ha. Kan jag hoppa ner i det röret till och komma upp här ens. Och det är... jag inte kunde. Det här känns ju som en svamp eller något. Oh, målet. 2 bonuspoäng, jag ville haft fler. Så går det när man är sämst. Jag är inte sämst, det finns säkert någon som är sämre på det här spelet än mig. Jungle Temple Area. What is this? Den här banan känner jag inte igen alls faktiskt. Jag har ganska ont om tid. Hammardräkten är ny för den här randomizern. Jag kan inte glida igenom den bara. Ge mig den, ge mig den. Aj! Pengar, dåligt. Vi skulle haft en Yoshi här tror jag. Massa såhär gröna bär. Hej. Jag såg... nej! Nej, nej, nej! Men det finns ingen Yoshi, så man får väl bara skynda sig något där. Ja, inte så mycket skynda sig kanske. Här kan vi hoppa hyfsat säkert. Hoppa över den. Och det där var nära. Det var lite för nära. Vad har vi här uppe? Say what? Okej. Okay. Då lär ju Yoshi jag inte lär komma åt. Förbannat bra ställe för den att spåna på. Nämen! Och så hoppar jag rätt in i eldbollen. Yoshi i blocket där uppe. Hur kommer jag dit? Jag kommer inte dit. Jag tar en cape eller något från förra banan. Det är skit, vi har ihjäl de två så... går det efter power-up. Ingen power-up. En P-switch. En P-switch. Okej. Okay. Tar väl med oss den då? Ja, det är där man behöver få komma in här. Men upp, Luigi! Upp! Nej, det var du inte heller. Ja, jag känner att jag har inte tid. Hoppa över dig, hoppa över dig. Mellanlanda där. För säkerhets skull. Så det var bara pengar, det borde jag kommit ihåg. Ta med ett skal. Ja, jag kan bara springa igenom dig. Och så kommer de här flygande... grunka mot gängen, va? Aj! Det var lite tidig. Oh. Då är vi för bråttom. Jag tänker ta den.
Nej, så hoppa Luigi, hoppa va, hoppa. Det här går inget bra. Jesus, det här går inget bra. Vad vi gjort där? Och så väntar vi lite där. Så, ja. Sen var det här, jag såg den. Hopp, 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 hopp. Här kommer mullvården här borta sen. Någonting har jag lärt mig i alla fall. Luigi, hoppa nu då. Jag känner att jag börjar komma in lite grann i knapparna igen här. Oh shit. Haha! Du kan inte simma. 28 stjärnor är bättre än 2. Speciellt som jag behöver de här extra liven. Var vi här igen? Asch, vad är det här? Galet. Jag vet fortfarande inte vad jag ska ha den till. Nämen! Snyggt. Säger vi. Det gör ju ingen nytta här. Skitspel. Nej. Härligt. Vad var det då? Det är precis att man kan hoppa upp där och så ställer jag en P-switch i vägen. Inte mitt briljantaste tillfälle i livet kanske. Jag förstår fortfarande inte vad man ska ha den till. Man har ju mer nytta av det här skalet så man kan komma vidare. Se, vad har vi? Vi har du och du. Så hoppar vi hit och dit. Hopp. Ingenting i dem. Det var bara pengar. Kom till dig. Snurrhoppar vi på de här. För man kunde snurrhoppa på eldbollarna också. Men jag är lite osäker. Jag vågar inte prova just nu. I original Super Mario World så kan man snurrhoppa på typ allt. Mycket som har ihjäl dig. Well, varför står de här? Ja, det är den banan. Sista banan i Star Super World. You are super player. Skulle jag ju ta pengarna så jag fick liv. Fine, whatever. Vi klarar en bana till. Jag är nöjd. Ska inte klaga för mycket. Efter den lite sega starten. Men jag skulle definitivt ta mer pengar så jag fått liv. För jag behöver tydligen dem. Här har vi Jungle Happy Time 4. Fan på att det inte kommer att vara särskilt Happy Time. Vad är det här? En av brobanorna mellan Vanilla Dome och Forest of Illusion. Hallå? Jaha. Det här kan ju ta en stund att komma upp igen. Luigi, skärp dig. Hoppa högre. Hoppa fortare. Hoppa! Ja, bra. Vad är det här då? Det är bara galenskap alltihop. Det är inga block. Måste jag hoppa på kanonkulorna då alltså? Någon har bytt plats på Switchpalatsen eller om de ersätts med banor också. I så fall kanske det gula Switchpalatset är det röda och så blir det här mycket lättare. Nu ska vi se. Och så lång hopp dit. Nej, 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 nej. Det här är ju helt vansinnigt.
med en fisk som ramlar ner där. Om man gör den här mellanplattformen, man kan få upp den lite grann. Nej men alltså, de kommer ju helt tokigt. Nej! Nej, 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 nej. Jag tror jag ska byta till den mer average faktiskt. Vi gör så här. Tar vi den istället. Vi kanske inte ska börja med det värsta som finns. Jag får väl erkänna att det var en dum idé kanske. Så då provar vi det här istället. Det här blir lite, lite lättare, hoppas jag. Det var ju meningen att vi skulle ha roligt tillsammans, inte att jag ska sitta och dö och game over 40 gånger och sen avsluta streamen utan att få något. Oj då. Jungle of Disdain, 0. Ja, här har vi Blargs i lava med annan färg. Vad är det också? Måste också vara Vanilla Dome, va? Alla banorna är original. Det var en gul prick, så vi behöver bara ta oss till slutet i alla fall. Inte Super Mario Maker. De börjar komma till liv igen, de här skalen. Mycket lättare igen i... Mycket lättare att hindra dem från att komma till liv i Super Mario Maker än vad det är i original. Is. Alltså, det är det vi har att leka med här. Hammardräkten. Kanske man kan göra något kul med. Det går nog inte att ha ihjäl i alla fall. Du får hänga med en liten sväng. Nej! Just det, det var den här killen. Självmordskillen. Här var Yoshi, va? Nej, för... Ja, fine, whatever. Jag heter inte Yoshi. Klara mig nog ändå. Det här känns som en bättre svårighetsgrad att börja på än av den förra filen. Nej, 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 nej. Det var inte där man kunde hoppa rakt ut. De här kan man naturligtvis sitta och göra, för det gick inte att göra med eldblomman heller. Jag gissar på att det här är någon sorts variant på eldblomman man har lagt till. Jag tyckte att det var kul. Ja, en cape. Jag hatar capen, men fine. Det blir ingenting med att flyga tvärs över alla banor. Definitivt inte nu när jag blev av med den. Trodde jag kunde liksom vifta till honom. Här gick inte. 40 stjärnor till! Eller till ska jag inte säga. Det var ju förra filen, men 40 stjärnor! När man har 100 så får man en bonusbana. Ska vi se hur det här med Switch Palace funkar. Yeah, take a break. Have a Kit Kat. Ooh. Super top secret area heter det. Vet du vad, jag vill ha en hammare i bakfickan. Och så har vi ett fort som andra bana. Det är också spännande. Epic World? Frågetecken. Vi får väl se. Vad är det här? Det är det Wendy's Castle? Eller är det fortet i Bowser's Valley kanske? Ja, jag vet inte. Vi får se. Du kan ju dra dig pepparn och växa. Ja. Hela Bowser's Valley är ju full med såna här... Vad heter de? Jag kommer inte ens ihåg vad de här heter. Skynda dig! Inte bra det här. Aj!
Det är därför jag inte gillar capen, för jag rör mig så långsamt när jag har den. Så har inte kvar min power-up. Hallå, tar vi en paus. I varje fall kan jag bara gå tillbaka till Top Secret Area, men... ja. Inte just nu. Det här är ju inte svårt, man får bara rappa på lite. Bara rappa på lite, ja. Och så kastar han väl säkert en ben precis. Nej, det gör han inte. Inte den heller. Det där var också en vild chansning. Okej, jag måste tajma det här med en bolle också. Jag hänger mina av att det var en massa eldbollar. Aj! Nej. Nej. Vi går tillbaka och hämtar en svamp eller något. Det är inte så långt. Fast det kommer att bli längre och längre liksom. Det här är ju så långt i början på spelet man kan komma liksom. Vad är det? Blir det liv här nu då? Kan jag behöva. Så. Kör vi. Första slottet är ett slott också. Det är nice. Men frågan är vems? Ducka. Oh. Nej, varför gör jag så? Ah, whatever, det gick. Nej, jag kan inte stanna där. Stället är ju allmänt livsfarligt. Sådana här, jag kommer ju att dö igen, alltså. Nej, det där... skulle väntat. Känns ju som att det här inte var min grej riktigt. Farma ett par stycken extra liv bara, så går vi vidare sen. För om man ändå kan så... vi tar upp till 10 bara. Så att det sitter och tråkar ut det här. Mer än nödvändigt. Och vid 10 liv så kan vi ju ändå... nöta lite på fortet utan att behöva springa tillbaka hit varenda gång. 2 till. Sen går vi vidare. En till. Så, nu sticker vi. Let's get out of here. Jag har inte kollat vad Yoshi's house är. Yoshi's hus är för något. Vad? Jaha, de har bytt plats på sådana. Du. Jag tycker inte det här är så episkt. I början är det inte så svårt. Vi ska paus här. Det frågar vart switchpalatserna hamnat någonstans. Och de har hamnat på en spot där en vanlig bana är, så låser de fortfarande upp blocken då. Det borde de göra, va? Det är nu vi börjar, måste börja ha lite mer bråttom. Ja. Kan vi ta och göra så med de här permanent så behöver vi inte noja oss. Så, ja. Det är också jävligt kul att slänga. Nej, varför gör jag så?
En gång till. Nu. Yes. Nice. Ingen checkpoint. Ja, rensurs. Rensur. Måste rensa. Vi får vänta en liten stund. Så. Ta-da! Vi klarar det. Went and did it. Vad har vi här nu då? Epic World X. Aj då. Nej men vad. Nej, jag måste gå och hämta nytt. Så här kan vi inte hålla på. Töntigt. Så vad man hoppar istället för att springa rätt ut. Självmordsbenägen är man. Med den där. Ja, perfekt. Nu fortsätter vi igen. Tog inte livet? Whatever. Jag är ingen proffsspelare. Det syns. Nu ska vi se. Hoppa. Ja, tack. Vad är det här nu då? För bara... Nej. Ja, det är också Vanilla Dome. Ja, just det, svävande checkpointen och så. Här skulle det varit den här långa gula man springer på. Som sjunker, men... Eller så skulle det varit... Yeah, whatever. Det är inte det viktiga. Det viktiga är att vi klarar banan. Jag gillade det här när jag var yngre, för det var bara att hålla neråt. Sen sköter det sig självt. Om man Yoshi blir bara ännu lättare, för då kan man inte dö på munchers. Ja, men Yoshi kan ju inte följa mig upp på såna här. Så får jag tyvärr stanna där då. Det här är ju gjort för att man ska flyga, så här kan jag flyga lite. Jag är så dålig på att hålla höjden. Jag kan inte hålla höjden. Landa, så springer vi. Tack och lov så behöver man ju inte flyga över röven. Lärde mig aldrig capen när jag var yngre för att jag tyckte aldrig om den. Jag tyckte den var... Oh, undervatten. Då maxar vi ju det här va? Nej, det gjorde vi inte. Alla förutsättningar i hela världen och jag misslyckas. Bra jobbat. Emerald Temple X. Det är mycket X. Åh nej. Autoscroll. Vad var det här? Det var den här banan, ja. Det kommer bli mycket lättare när man har. Då kan man sväva så här så sjunker de inte så fort. Det var det här som gick åt skogen förra gången. Nu är det ju sköldpaddor istället för, eller koopas istället för kanonkulor, vilket ju gör det hela lite lättare. Har vi eld medan vi väntar. Uppåt. Nej, vilken chansning. Jag trodde det skulle gå. Med mina ögonvinklar så trodde jag att det skulle gå. Tji fick man. Lurade mig själv. Till döds. Det är inget bra skal att hålla i när jag
Koopa Link kvar i, heter det. Då börjar man bara till liv och ställer till den när man minst anar. Varför man vill ha ett skal med mig? Då måste vi göra så här. Då måste vi spela efter spelet och regler runt mina. Det går säkert att bara sväva ner när vi struntar i det. Jag fick draken. Nu ska vi landa här den här gången. Bra. Här var det en svamp, va? Här var en fjäder. Nu när vi har en fjäder redan. Bra. Fjäder. Där var pengarna. Fjäder i reserv här, förstår ni. One up. Han landar rätt bra där. Inget liv. Vi behöver inte oroa oss för kajsoblock och sånt i alla fall. Det lägger de inte till. Första bossen, Roy's Temple. Tempel. Wow. Den här alltså. Ja, jag vågar inte börja snurra så, för då kommer jag bara coola vippa totalt. Nej, men det där är ingen bra ställe. Hörru du, i blåklädda fjant. Du ska vara under och skjuta uppåt. Ja, eller så lyssnar du inte alls. Kom här. Idiot! Lite samarbetsvilja kan vi ha. Alltså, sprang jag för långt bort. Nej. Så ja. Tack så mycket. Tog bara alldeles för lång tid. Den behövde jag, den till något. Ja, det behövde jag säkert. Aj, han är... De flyger mycket snabbare. Jag skulle kunna haft ihjäl honom. Amen. Fine, fine, whatever. Jag tror att fortsätta ändå då. Måste ju finnas en plan B liksom. Hitta, det här är en del av Bowsers slott. En av de här numrerade dörrarna. Kom igen. Och så Ludvig. Okay, det här var ju fullständigt... Ohohoho! Hjälp, det där var nära ögat. Fullständigt, vad gör du? Du hoppar, gör du, ja. Sen börjar du skjuta direkt när du landar. Så jag hoppar på dig så. Du kan snurrhoppa på honom, tror jag. Vilket hade varit mycket. Inte landa utanför skärmen. Bra! Det där gick bra! Jag är nöjd. Då måste ni också vara det. Ja, oh, det är så kul. Får sen byter du texterna med eller om det är samma. Ja, det är i alla fall bilden från Vanilla Dome-slottet, tror jag. Och det här var inte slott nummer 3, så att... Man randomisat lite texter med. Bra, får vi spara nu? För det vill jag väldigt gärna. Oh, röd prick. Spökslott i vattnet. Ett spökhus i vattnet. Forest of Illusions. Ett. Tror jag. Glömde jag kolla vad randomizer namnet var. Det var säkert något coolt. Yoshi, du är min bästa vän.
One up. Så, nej. Så ja. Man kan skada sig på de här även om Yoshi har börjat äta upp dem om man springer in. Det här går mycket fortare än det brukar. Oh, jag fick stjärnan ändå. Vi ser här. Oh, nugget alltså. Underbart. Det är nyckelhålet där nere fortfarande, ja. Vad har vi här då? Ballongen. Hej då, ups. Förlåt, Yoshi. Förlåt. Det är också en vild chansning vilket exit som är vilket här nu. Det kan ju vara så att vi behöver det vanliga egentligen, men det märker vi strax. Sådär. Jag får slänga ner den i hålet, det hade ju varit riktigt nedrutt. Var det rätt? Var det fel? Det var nej. Vill jag det verkligen? Jag vill se vad det är för spökhus i alla fall som sitter ute i sjön och sitter liksom. Nej, vad är det här? Det här är alltså spökhus nummer 1 med vatten i. Det är ju lite häftigt i och för sig. Och lite skrämmande för att jag brukar alltid vilja stanna lågt så jag inte blir träffad. Kan man ju bara simma upp till det hemliga exit kanske. Aj. Har du så här? Så här. Nu blir det is helt plötsligt. Nu blir det vanligt helt plötsligt. Jag vill ta den här dörren då. Hopp, det var ett. Vi ska ha lite bonusstjärnor i alla fall. Nice, nice, nice. Lyfter som att någon av grannarna grillar igen. Man grillar så här dags på det. Vad är det här? Jag vill inte åt det här hållet. Threat of Bowser. Ja, skjutsning, vi kan gå åt det här hållet. Det enda jag har sagt att jag inte får göra är att ta Star World direkt till slutbossen, för det blir inte så kul då. En blå Yoshi är ju aldrig fel alltså. Man kan ju köra lite shenanigans med, man kan ju flyga en hel del och så. Vilket jag är helt okej med. Jag är helt okej med att man flyger över banan med Yoshi, men du får inte göra det med capen. Visst är det lite dubbelmoral där va, för det resultatet blir ju exakt detsamma. Right? Tycker ni? Den här banan är jätteseg. Så. Vi provar det här hållet. Det var också en röd prick så det finns två exits. Så jag vet inte vilket som är vilket. Nu kan det vara... Nej. Nej, nu gör vi det här en gång till. Ge mig den där. Och ge mig den där. Så tar vi det andra målet den här gången. Nu har vi kommit upp i lite stabilare antal liv. 22. Det känns som att man kan klara sig en stund på det. Det är visst bara pengar om man inte har... Ja, om man fortfarande har stjärnor när man kommer dit så är det en stjärna där jag med. Men det hade jag inte. Det är också en inbyggd grej jag inte gillar med vattenbanan där man kan simma över alltihop. Vi är in här. Stjärnor. Nu vill jag också ha grillat. Jävla grannar. Vad ska man ha grannar till? Vad har ni era grannar till? Vad har vi här då? Fabulous! It's fabulous! Nej, det är det inte. Det här är delfiner och det är bara kaos och katastrof. Återigen dåliga minnen från nu. Man tittar på Kaizo World och det här.
Där kommer du, ja. Fetingfiskar. Du. Nej, men hallå. Jaha, jag kan hoppa på det. Men det... Shit, vad bra. Nej, vad inte bra det blev. Nej, men låt mig vara. Försvinn ur mitt liv. Jag hatar fisk. Det är inte ens gott. Det är fullt med kvicksilver. Det luktar illa. Var det slämmigt? Ja, nu förelämpade vi fisk också ett tag. Bra idé. Vad är det där? Massa svamp. Yes. Skulle vi såklart haft hammare så hade vi fått ännu fler liv. Men det duger. Du. Så här mycket har jag inte hoppats på att röra va. Så, då var vi tillbaka på övervärlden igen. Och ett till spökhus. Epic World 6. Det var det här med de glidande hålen. Nej, jo, kanske. Jag vet inte. Vi får se. Stora spöket kommer här va? Ja, det har jag aldrig hittat ut ur. Spelade det här en gång för typ någon månad sedan originalspelet. Jag hittade inte ut härifrån. Eller är det spökhuset där det är boss-spöket? Jag är förvirrad, som ni kanske hör. Jag kan skjuta dem. Det är nice däremot. Nu är vi... Ja, det där var ju sjukt ovärt. Det var värt ett försök. Ska vi prova en gång till? Nej! Ja, det gick inte den här gången heller. Nu ska jag säga här. Vi ska inte in dit. Det kommer en silverdörr här. Jag tror det var den. Tjena dig, Mightmu! Ja, men sluta nu! Titta du vad du gjorde, Mightmu. Nej, det var inte ditt fel. Välkommen! Det är flera olika spökhus där man sitter ihop till ett här bara. Känns det som just nu. Vilket är bra. Men då kommer de dåliga delarna som jag inte tycker om i ett annat spökhus sen istället. Vilket är dåligt. Så att... Ja, vi får se hur det här slutar. Det slutar inte bra för mig i alla fall. Medan där kan jag skjuta dig. Det går! Bästa grejen någonsin ju. Jävla skönt. De här, nu är det... Alltså, man är snabb. Jag misslyckades två gånger förra gången. Du lurkar, då får du gärna göra det. Det är helt okej med mig, sir. Vad ska du... Ja, skitsamma. Lycka till med lurken. Aj! Din lilla sopa. Nu ska vi... Just, nu kommer vi hit igen. Vi måste alltså... En annan väg ut. Då är det två alternativen. Den andra dörren. Eller så var det så att det spånade en silverdörr till någon annanstans. Vad skulle det där vara bra för då? Oh, fine, whatever. Ge mig den där nu då. Bra. Så är vi snabba, alltså ducka! Nej, inte den här gången. Vad var det? Tre eller fyra försök? Tre eller fyra misslyckanden? Nej, men sticka ifrån. Var kommer alla de här spökarna ifrån? Vad var det? Nej. Okej. Så här, så får vi... Nej. Vi ska helt enkelt inte stanna. Vi ska bara skynda oss igenom det där.
tror jag är det bästa alternativet som vi gjorde första gången vi kom dit. Då höll jag på att hoppa rakt in i en spökring. Det hade också varit pinsamt. Lägga till lite allt annat pinsamt som har hänt hittills. Det där är skönt att man kan... Nej, nu kom de igen. Man kan hamra de där spökena så att man slipper... Man kan göra det även om de blundar. Först trodde jag bara man kunde göra det när de tittade. Vad är det här? Nu ska vi bara skynda oss. Och vi ska prova den gula dörren med P-switchen i näven, tror jag. Kommer inte ihåg annars. Just det var bossfight. Kan vi köra? Slipper jag bry mig om dem i alla fall. Ett block i din sopa. Du får inte ramla ner och dö bara. Då är det jag som är en sopa. Nice. Här behövs inga Ghostbusters. Jag gillar det Peach-emotet. Jag gillar Peach. Så enkelt är det bara. Ingen save alltså. Emerald Temple 0. Okej. Nej, den hann. Puff! Trodde man skulle studsa på dem. Det här är alltså... Fan, nej det är inte... Varför gjorde jag så? Vad var det jag försökte säga? Det här är alltså antingen banan som är där den ska vara. Ska jag få ett liv eller något? Tack. Fast det är grottgolvet istället för gräs. Jag vet knappt vad jag håller på med längre. Ja, känner sig lite säkrare. Oha, vi får en chans till. Det är vatten här. Ha! Jag är sämst. Det kanske är för att jag tar samma block hela tiden när man inte ska det. Jag är sämst för att jag gör fel. Och jag vet att jag gör fel. Så då blir man extra sämst, va? Det är så det funkar. Den här är bara helt random. Vi fick en svamp. Det var nog bland det tråkigaste man kunde få, tror jag. Yoshi, kan du stå kvar? Tack. Det här kommer jag ihåg lite grann, så det går att springa lite fortare. Vi behöver inte ta det väldigt slow and granny hela tiden. Så ställer vi oss lite i mitten här, och här är målet, ja. 29! För man får 50 om man tar den absolut högst upp. Har jag för mig. Och så är det 40 näst högst upp. Sen är det 30 och sen går det neråt därifrån. Apple Isthmus. Vad fan betyder det? Vad är en isthmus för något? Det här är Wendy's Castle däremot. Jaha. Och det är isfysik. Wendy's Castle med isfysik, det låter ju sjukt spännande. Det låter som en dödsfälla om du frågar mig. Tror faktiskt vi tar och sakta ner lite här om det ändå är is här överallt. Så att det glider in i något och dör. Så, ska vi se. Is kommer ju ställa till dig i huvudet för mig här. Ja, då tar vi den här vägen. Nej. Is. Det är lite för långt att gå tillbaks till Top Secret Area bara.
Jag ska väl bara gå i förtidspension, kanske. Glider långt också. Det är också irriterande. Min själ förmultnar en liten bit varenda gång. Snart kommer jag inte ha någon kvar. Nästan att eldbollen lurar mig där. Man kan stå still då, Luigi! Yes, super! Det är svårt att stanna på ett block. Man måste hoppa, men... Jag har också framåt momentum och så går det åt skogen av den anledningen istället. Nu måste vi hoppa innan benet kommer. Så vi... Benet flyger i förtid. Skulle streama det andra spelet istället. Vet du det? Varför gjorde jag så? Förra gången jag provade att göra så gick det åt skogen. Ska inte prova att göra så igen. Det gick det den här gången av någon konstig anledning. Men hoppa tidigare, okej? Randomizers. Tror jag hade varit igenom här om det inte var isfysiken på marken. Ärligt talat. Jag hoppar ju som om det inte vore is, vilket jag är väldigt van vid. Så att... Klart det blir lite stökigt i huvudet när det helt plötsligt är halt. När det inte brukar vara halt. Som där. Alltså det är så långt att gå. Jag gör det en gång. Bara för att jag tog den här konstiga vägen. Önskar att den var där den brukade vara. Undrar om det här ens kommer att hjälpa. Jag vill ha en cape i alla fall. En sån kan vi ta som backup då. Bra, då går vi. Uppåt. Jag ser det här en väg man sällan tar när man spelar igenom spelet. Så. Nu jävlar ska det väl gå. Ska jag ha ihjäl den här i alla fall. Jag vet inte oroa mig för den. Slow and granny. Det är nästan lite för slow. Jag hade hunnit förbi ett par stycken där.
Jag tycker om att stanna även i vanliga spelet, minns jag, så att det gör vi. Så gör vi så här. Aj! Så nära! Jag skulle mygla lite och hoppa upp. Flyga upp. Fort! Tack! Oh yeah! Oh, det gick. Oh, checkpoint, nice! Nu ser jag, det här är den. Är det fortfarande is? Nej, nu är det inte is längre. Gött. Den kan man också snurra på. Kan man skjuta dem hamnarna? Det har varit lite för bra. Den har inte ihjäl mig. Bra. Framsteg. Vi har gjort framsteg. Vi får gå och vänta här. Så det är så fantastiskt. Man kan snurra och hoppa på allting. Det var någon som är som körde rätt in i block och så ramlade man ner och dog och hade sig. Det var nog där, ja. Stabilt! Blocket åkte 3 gånger fram och tillbaka, så jag lade inte på minnet hur det åkte. Det är stabilt. Stabilt som fan. Men skitsamma. Vi fortsätter. Det som inte dödar, det stärker dig. Och som barn utan ben lär man sig. Snurrhoppa, din idiot! Oh, ibland så löser det sig ändå. Fast han var fullständigt joloar hela lottograden, så att säga. Jag skulle ha haft det gröna palatset där. Det här är Roy. Jo, det är Roy. Eller, jo, det är Roy, för han var den som hade glas. Just det, det blir mindre och mindre. Är det 3 träffar? Japp. Gött. Bra, det är 2 klar. På en timme. Ja, lite knappt en timme. Jag körde ju lite på Madness förut med. Innan jag kom fram till att det var helt åt helvete för svårt. Jag gillade den här när jag var yngre med. Bara skura bort då. When the Koopan cast a 6 has sung her last song, Mario must meet the challenge that is now before him. There's a sunken ship that appears to be a gateway to the Valley of Bowser. Se inte fram emot spökskeppet. Mm. 2 slott på rad sen med, det är också stabilt. Då ska vi gå uppåt. Vi får se vilket exit vi hittar först. Det här är Vanilla Dome igen. I annan färg. Yoshi. Det är ju coolt. Vad var det? Ja, tack. Don't mind if I do. Nej, just det, han randomiserade effekterna också. Jag får pengar. Det måste ju vara en ny effekt. Jag får pengar så länge jag har skalet i munnen. Exitet. Hade man ju bara kunnat ställa Yoshi där tills han sväljer skalet och får lite extra liv igen. Men... Okej, vi tar den här vägen. As it is Fort Hole. Sunken ghost ship! Nej! Är det den då? Nej, det är det inte. Är
Bridge har de den här option då att man bara blandar världen, för att det här är också Vanilla Dome. Det fick man för att man inte kollade så noga. Vad är det här då? En fjärde till, det är nice. Så jag chansar på att man ska ta... Ja, nu vill spelet att jag ska ha en cape. Jag chansar på att man ska ta det här exit. Nej, vad fint. Jo. Nej. Jo, där. Tack. Simma med föremål, det var också lite jobbigt, tycker jag. Så van vid det heller. Nu ser jag upp. Kommer jag uppåt nu? Jag hoppas jag kommer uppåt nu. Gjorde jag inte, jag ska... Nej, inte Star World, fan. Då får vi ta den här banan igen. Och så det riktiga... Eller det vanliga exit, eller vad man ska kalla det. Vanligt, hemligt. Ja, det är regular och secret, tror jag de heter. Vissa kallar de sekundära, ja, det är skitsamma. Ta det... Varför kan man inte capa saker i uppförsbacke? Varför lär jag mig aldrig att man inte kan det? Två viktiga frågor här i livet. Man kan capa saker under vatten. Det är helt okej. Nej! Själva, nice. Kör vi! Fick inget extra liv. 26. 26. 26. 26. Då fortsätter vi uppåt här åt. Tar vi den här översta bron. Oh, it's not till. Wendy's Temple. Okej. Okay. Vad har vi här? Det här är ju bana 1. Yoshi's Island 1. Coolt. Mycket snyggare bakgrund nu. Inte den här skogsbakgrunden. Det flyger får man ju. Så länge man inte flyger över hela banan så är det lugnt. Åh, den banan är ju lätt i alla fall. Den banan kan man aldrig klaga över på. När man, om man får. Vad har vi här nu? Jatta! Jatta! Uh-oh. Ja, det där var ju också... Mindre... Nej, det är tubular. Varför gjorde jag så där nu då? Det här är den banan jag tycker minst om i hela spelet. Inte undan den alltså. Så vi har Yoshi kvar. Det blir ju nästan lättare om man gör så, för då kan man bara hoppa rakt upp istället. Nej, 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 det här är ju också livsfarligt. Nej, det var skit. Var det den som det var ballong i, eller var det den här? Ja, det var den. Tack. Och så neråt din skopa! Jösses. Här kan vi bli kvar ett tag, tyvärr. Det är därför jag gillar att man kan ta olika vägar sådär, så jag önskar att man slipper den här banan, men det gör man aldrig.
Sen efter en som kronofogden. Så uppåt, jag vill inte. Tänk glada tankar. Oh boy. Uppåt innan vi flyger där och tack. Så ja, bra. Tack, tack. Mycket, mycket vänligt. För att man kunde ta ballongerna direkt. Man behövde inte vänta. Vart var nästa ballong? Jag skulle behöva den typ snart. Anta att den är här då. Så skynda dig! Tack. Du... Inte där. Så här kort var inte den banan. Så här kort var inte den banan. De har tack och lov kapat av lite grann där. Känns det så. Bra. Luigi's Island? Frågetecken. Förlåt. Det här är det Ludvigs slott. Jag tror det är det. Men vi har isfysiken igen. Gillar inte isfysiken. In genom dörren. Tack så mycket. Jaha. Jag försöker simma men jag... Okej, så om jag ger fan jag trycker uppåt så tar jag inte tag i staketet. Okej. Det här var också lite extra böcker när det var fullt med vatten. Det är inte heller vanligt. Vad Luigi skyndar på nu. Här är riktiga Ludvigs slott i alla fall. Här borta ska det vara en svamp då. Bra. Så nu bara... uppåt utan att dö. Ja. Ta tag då Luigi. Hur svårt ska det vara? Oh shit, han var på den här sidan ja. Där är dörren. Så vad är det för boss då? Morton! Boss nummer 2 i original. Då ska man också bara hoppa på 3 gånger. Japp! Alltså på de svåra skadorna då, de ändrar antalet gånger du måste träffa bossarna också. Det finns en setting för det med. Som slumpmässigt ökar svårighetsgraden på bossarna. Den har vi som tur inte med här idag. Kan jag passa på att kolla lite här medan vi får... får... texten? Ah, kan man trycka bort den och så fortsätter vi. Och så ska vi se vad det är för brobanor då. Chocolate Island X. Oh, bana 3. Min mammas favoritbana. Man kunde ta med Yoshi hit och äta upp kaktusarna som var nere i röret här borta. Det tyckte hon var jättekul. Det var också det enda hon gjorde i det här spelet. Det var... Sen vill hon inte spela tv-spel. Ja, men i mitten först in... oklassificerade lilla sopa. Det pratar jag om mig själv. Lagget. Lagget är totalt. Damn.
plagget. Skärpning. Bra, en svamp i reserv och en lätt bana. Skönt. Fortsätter vi så. Skulle jag kunna skippa de här brobanorna? De är inte jätteroliga. Tjena Linus. Linus the Virus. Så vi får en massa. Nej. Tappar rytmen lite grann. Jättelig. Läget med dig. Denna lördagkväll. Luigi's Island X. Vad är det här? Nej, men nu blir det ju en sån här brobana. Jag ville ju inte ha dem. Fine, whatever. Räddades jag av skalet där? Jag tror det. Såja. Oj, oj. Kommer inte ihåg var alla de här kommer ifrån. Jodå, jag har det bra. Jag hade lite problem med några banor tidigare, men det har blivit bättre. Men alltså, sluta. Tack. Jag har haft en ganska bra dag idag. Hade min son en stund och han hos sin farmor, så jag får lite tid för mig själv. Ja, käkar en god middag. Jag ska inte klaga. Jag hör det bra. Nu får jag spela Super Mario World. Det är också sjukt kul. Även om det går lite dåligt ibland. Han vände helt plötsligt. Inga som helst minne av var, ja, som sagt, vart och hur de här spånarna som kommer svävande mot mig. Men det, vi klarar det. Ett steg närmare världskära välde. Jag vet inte vad det är Mario eller Luigi ute efter. Rädda prinsessan såklart. Men death! Ja, det här blir ingen bra bana då. Oh, vad har vi här? Oh, yippie. Det här är ju också en tidig bana. Nej, förresten, det är det inte. Nu skojade jag med er. Sluta. Så jag upp här, för här är något. Tack. Och så har vi isfysik igen. Det är ofta när de slänger på det så där bara för jävlar. Jag kommer inte ihåg vad det här är för bana i original, men det är inte bland de första som jag trodde först. Heppeläppen vad mull var där. Åh, varför gör jag så här? Får inte springa så. Ska vi ta oss igenom den här. Hur funkar randomizer på Super Mario World? Det fungerar som så att man går till hemsidan och så får man fylla i en massa val man vill göra på hur mycket man vill ha randomized set. Man kan randomisa allt. Man kan byta plats på alla banor. Man kan spåna slumpmässiga fiender överallt. Man kan plocka isär olika delar på banorna och sätta ihop med andra delar på andra banor och få helt konstiga banor. Jag antar att jag måste hoppa här. Jag är tillbaka här igen. Jag vill inte vara tillbaka här igen. Du ska få en länk här av mig, Linus, som du kan kolla lite på olika inställningar på. Där har du. Så kan man ju bara ändra. Man kan ställa in svårigheter på bossfighter. Man kan ställa in. Man kan ändra plats på så här vanliga exits och secret exits. Så att man inte vet vilken som kommer att föra spelet framåt. Massor med options finns. Jag måste nog ha ihjäl den här killen, tror jag. Svamp! Oh! Svamp! Försvinn inte! Ja, vi skyndar oss där innan han tar oss. Och sen får du ju det som en romfil då. Och så slänger du igång det i en emulator eller på ett Super Nintendo.
Själv kör jag på ett riktigt Super Nintendo med en Everdrive. Oh boy, Emerald Zone, frågetecken. Nej, men titta, mer isfysik, det är ju helt fantastiskt. Han har slut på... Jag ska inte gnälla. Det har varit mycket is. Men det är inte is, det bara ser ut som is. Jag gnällde över något som inte var ett problem ens, det är yippie. Annars känner jag igen den här banan med den också. Jag tar mittgaten för säkerhets skull. Det var en röd prick där. Jag chansar på att det är det riktiga målet vi ska till. Det vanliga. Det är nu är du tillbaka igen. Ja. Skit också. Kan jag ha ihjäl dig, tror jag. Det kunde jag. Det här var en ny svamp. Det var praktiskt. Just det, man kan inte kasta P-switches på fiender och döda dem. Okej. Okay. Får en svamp av min P-switch i alla fall. Kom igen. Jag vill till höger. Nej. Kan jag komma ut igen från skogen genom att gå åt vänster? Kommer inte ihåg. Vi fortsätter bara för att se vad som händer. Vad har vi här nu då? Den här banan med den här... vad heter det? Labyrinten på slutet med så här gula block som åker upp och ner. Nej, man får inte göra så. Man kan få en fladdermus i skallen helt plötsligt. En kopa i... Beep! Nej, och så hoppar jag fast jag typ nyser att man inte får. Vad är för fel på mig? Ja, det är den, vet du. Är den fjäder? Vänta några sekunder. Hej. Den kom inte... Den vill inte. Här är det isfysik på riktigt, jag lovar. Nu ser jag om jag kommer ihåg alla de här vägarna man ska gå. Då måste vi vänta då. Så måste vi stanna i det lilla hålet där uppe. Alltid kul att vänta, eller hur? Vänta igen för vi ska stanna i hålet på väg ner. Snurrhoppa för att ha någonting att göra. Åh, isfysiken håller ju på att ha ihjäl den hela tiden. Nej, så är det. Ja, ska vi se. Måste vi ner det där djupa hålet där borta. Hålla fingrarna varma. Vi väntar på att den åker uppåt igen så vi får följa med ner. Oh, den där var nog nära. Hur skulle man göra här då? Det var rätt. Och så får vi vänta igen. Osäker på om man skulle springa upp eller ner, men det visade sig vara rätt. Nu är den äntligen slut. Vad får vi då? Får vi målet eller får vi en del från en annan bana? Vi får slutet. Nu ska jag chansar på att det är nyckeln vi ska ha åt. Super World är riktigt kul. Ja. Jag har aldrig haft ett SNES själv. Okej. Okay. Det var den första konsolen jag någonsin fick. Jag fick den i julklapp. Så var det ett Super Nintendo. Kom inte ut den här. Så jag har haft Super Nintendo under en väldigt lång tid.
Ge mig den där. Hörru du. Yes. Så ja. Så hoppa inte upp i den andra. Det kunde jag ha. Det här är Donut Plains 1. I ny tappning. Har vi inte de gula blocken då? Då är det bara att göra det där. Den. Chansa på att vi ska till det vanliga målet, för det är lätt. Där att komma åt, tror jag. Och du har kört på emulator eller något sånt där då? Eller har du bara spelat det på riktigt hos kompisar? Nu ska vi se här. Nu har vi 1000 bollar i luften samtidigt. Vi har inte... Jesus. Så, vi gör bara så, får vi se. Se om det är rätt håll eller om det är fel håll. Mm. Jag kommer bara komma ut i stjärnvärlden den här vägen. Threat of Bowser 6. Vad har vi här då? Introbanan. Som man ser i... Vad händer om man tar den? Jag får pengar, men bra, då behåller vi... Jag får fortfarande pengar, fast jag inte sitter på Yoshi. Coolt. Vad var det? Ingen aning. Wow. Yoshi. Så landar vi på Yoshi. Nej, han svalde. Jag tänkte jag skulle spotta ut och fortsätta få pengar. Jag hade NES och Game Boy, sen gick jag över till PlayStation. Nej, jopp. Jag hade SNES och sen gick jag till PlayStation 2. Så jag hade Super Nintendo väldigt, väldigt länge. PlayStation 1, jag tror inte jag... Jag vet inte varför jag inte provade den, men jag tyckte inte den verkade så bra. Så jag hade Super Nintendo ända till PlayStation 2 kom ut och köpte jag en sån. Då tyckte jag det verkade bra. Sen hade jag den väldigt länge med. Sen har jag faktiskt haft PlayStation 3 och nu har jag PlayStation 4. Så. Inget vidare fan av PlayStation, men de är bra så här multimediamaskiner att köra lite Netflix och sånt på TV:n med. Det har Nintendo aldrig varit särskilt bra på, tyvärr. Så jag hoppas verkligen att vi får i alla fall Netflix eller YouTube på Switchen sen. Det hade varit kanoner för att kunna slänga ut min PlayStation 4 och köra Switch istället, för det verkar mycket roligare. Men alltså, det här är ju meningslöst beyond någonting överhuvudtaget. Vi går tillbaka igen. Jag måste ta den andra vägen. Det betyder att vi måste hitta nyckeln här då. Den var nere i något rör någonstans. Vi måste prova rör. Jag får alltså det av röda skal också. Kan du... Nej, nu tog jag livet. Så röda skal sprutar eld som vanligt. Men jag måste ju prova rören. Jesus. Jag gör sådär igen. Jag säger en sak och sen gör det inte. Hatar när man tar extra livet från den där. Det blir så mycket jobbigare då. Och det här röret växer. Då hade jag kunnat hoppa på honom kanske. Det försvann man. Fan vad bra. Testat emulatorn någon gång men kör bara konsol nu. Det låter bra. Jag kör lite emulator när jag speedrun-tränar. Men annars så kör jag mest också bara konsol faktiskt. Jag har för mig att det var här. Mm, men det här är inte rätt grotta. Jag köpte massa gamla konsoler. Jag har köpt ett Super Nintendo och ett Nintendo 64. Och så har jag en NES-klon på väg. Sen får de nog vara bra, tror jag. Då har jag så många spel jag kan spela så att jag kommer nog aldrig bli färdig med dem.
Det är Apple Isthmus igen. Vad betyder det där ordet? Jag får slå upp det när jag är färdig här. Och visfysik igen. Ja, lite grann. Vad är det här? Det här är en bana från Chocolate Island, tror jag. De är inte helt ute och cyklar. Det där blocket vill jag ha. Det måste vara en nice där. Tjena, sluska fan! Allt väl idag? Ja. Barnfritt, kör Super Mario World, randomizer. Åt en god middag innan. Allt är kanoners. Själv då? Har du också en bra dag? Oh, hopp hopp. Oh, mitten gate, tack. Don't mind if I do. SNES är sjukt värt pengarna. Sen får man ju bestämma sig hur man vill göra med spelen. Om man vill köpa dem var för sig, då kan det bli dyrt. Eller om man vill köpa en Everdrive och köra ROMs. Det är lite olika, det är upp till var och en. Varför? Hoppar jag inte bara. Super Mario World Randomizer verkar kul. Det är kul. Om man inte kör på för svår svårighetsgrad. Man får börja lite lätt så man kommer in i det. Det där var det mest idiotiska hoppet jag någonsin sett i världshistorien. Det är som att be om att få stryk. Så är det så lite halvhalt på de här, men det gör ju inte saken bättre. Kan ni synka lite bättre kanske? Tack. Det gick ändå. Nämen. Jag skulle ju precis hoppa undan. Just det, ja. Fast två exits här med, va? Vi tar det här. Närmast. Vi får se om det är rätt eller fel. De byter ju plats på secret exits och vanliga exits ibland, så att man vet nog inte vilken man behöver för att komma vidare. Det var fel, men vi kan ta ett blått switchpalats ändå. Det är jag helt okej med. Jag var så här random, jag vet, Yoshi får inte följa med. Vad det här är, men jag antar att man bara ska fjanta vidare. De här var ju aldrig särskilt svåra. Är det blått switchpalats? Ja, det är det ju. För att... Nej, vänta lite nu. Det gula är där, det gröna är där. Jo, det är det blåa som är här i vanliga fall. Det röda är Vanilla Dome. Det blåa här, och sen finns det inga fler. Aldrig hört talas om Everdrive. Det hade jag inte heller gjort, kan jag säga, men det är en sjukt bra grej. Ska vi se här. Ska jag hitta en länk till dig. Ska jag visa vad det är jag har. Inte skryt, utan bara... Varför... Ska vi se här. Det är vi så här. Kopiera in den där. Så om du kollar på den länken så ser du den sån jag har. Som bara sätter i den i ett Super Nintendo som en vanlig kassett. Och sen sätter du i ett minneskort med programvaran och romfilerna i. Så kan du spela sen. Kan du ladda romfilerna och spela på ett riktigt Super Nintendo. På en riktig TV, höll jag på att säga, men på en TV liksom. Det är helt galet smidigt. Så får du plats med hela libraryt med alla spel på typ ett minneskort. Den är dyr. Den är dyr att köpa in, men än så länge har det varit värt varenda krona om du frågar mig. Vi ska alltså inte ta målet där uppe den här gången, vi ska ta målet där nere den här gången. Så finns det ju en Everdrive till alla möjliga, Sega har också, Game Boy finns. Jag köpte en till 64 också, så jag har gjort i ordning där. Så bra, nu är de döda. Okej, vi hoppar nästa gång. Hopp. Och så ska jag köpa en till min NES-klon sen när den har kommit, så ska jag beställa igen. För som sagt, de kostar en slant, så jag kan inte köpa alla på en gång. Och så dela upp utgifterna lite grann över ett antal månader. Hoj, hoj.
kanske får komma förbi här va. Det kan ju bli bökigt också. Nej, jag kan hoppa över. Men... eller Secret Exit bara ner i ett rör. Han har flyttat på det också. Precis, luska fan. Det var så jag tänkte. Jag gillar kassetter och lådor och så. Jag gillar det. Det är snyggt som fan. Men det blir också äckligt dyrt. Nu har jag problem här. Kan jag... jag provar och se om det var några rör man kan gå ner i. Jag får börja från mitten för jag dog. Är det bra eller dåligt, tror jag. Det blir dyrare och dyrare om man ska köpa för att... jag vet inte om det är fler och fler som samlar eller om det är för att de blir äldre och äldre. Eller så är det både och. Där. Varför gör jag så där? Fine. Ska man hämta en Yoshi, tro? Det är långt att gå. Jag gör det. Ni får stå ut. Jag har ungefär fram till midnatt på mig. Sen måste jag nog sluta streama. Men... alltså, Secret Exit är så långt bort man kan komma. Top secret area, men jag. Så, vi har en liten promenad framför oss. Om det är något jag vill ha tag i så är det ett komplett Doom till Super Nintendo. Gärna den röda kassetten. Den är så snygg. Jag tror de går på en 1000-lapp i Sverige och det har jag inte lust med. Jag hade kollat utomlands i och för sig, för att det är inte så jävla noga, men det är något jag skulle vilja ha någon gång. Ja. Jag tar två käper, vad fan. Det är nog en massa hål i banan, alltså. Sjukt snygg kassett. Indeed. Jag vet inte varför den är röd dock. Vet du? Finns någon historia bakom det eller var det bara ett PR-jippo? Det har funnits lite olika färger på kassetterna ibland, men... jag har aldrig fattat vad det är för skillnad. På Nintendo 8-bitar så var det väl för att de var olicensierade. Som de fick typ, de var svarta och de var så här ljus turkos och det var det ena med det andra. Men just varför Doom är röd, det, jag vet inte. Vet du? Nu ska vi se här då. Det här hjälper ju inte. Dugg. Får ju bara pengarna och ett blått skal i munnen. Rött skal, det gav också pengar. Så ja, ja, fan, vi får se. Eller ögna igenom som ett par extra liv kanske. Men det vill jag inte ha. Det där var också väldigt nära. Ja, det går inte att flyga med den blåa skalan här direkt. Ingen aning faktiskt, men de släppte ju några specialer ändå för som Killer Instinct. Ja, det stämmer. Men vi flyger dit då. Nu har vi en cap i alla fall. Kom igen! Helt fem att det var här borta. Har det varit? Skönt, då får vi hoppas att vi kommer neråt nu då. Hade jag käp när jag var där första gången? Hade jag kunnat göra det? Utan att springa fram tillbaka som en blå dåre. Mer spökhus! Jungle of Disdain X.
Se vilka spökhus de har lappat ihop den här gången. Det här är väl ändå Forest of Illusion Ghost House. Fast med isgrafik. Det är inte isfysik utan det är bara isgrafik. Wow. Jag var nära ögat. Det var här man skulle typ mygla sig ut på någon vänster. Har du spelat Return to Dinosaur Island? Inte vad jag kan minnas, nej. Är det ett snäs? Eller var det bara så enkelt som att det var den dörren? Nu glömde jag ju Peace Witchen i mitten. Ja, den var inte i mitten. Whatever, skitsamma. Eller var det den dörren? Eller var det den dörren? Eller var det den tredje dörren? Dinosaur Land. Romhack, riktigt bra. Jag har testat en helvetes massa romhack, men aldrig spelat igenom någon helt sådär. Det är rätt känsligt att få dem att funka på hårdvaran nämligen, för att en del gör inte det helt enkelt. Och så, man. Jag har garanterat testat det någon gång. Man ska skriva upp det så ska jag ta en extra titt på det. Nu ser jag papper och penna. Bonusbana också, det var ju spännande. Hammare, svamp. Det blir inte full pott. Nu ska vi se. Här har vi en tom sida. Return to Dinosaur Land. Turn to Dinosaur. Ja, nu står jag som en idiot med spelningar. Definitivt värt att spela ändå. Kan ju Kaizubu's Haunt. Ska jag kolla upp det då? Se om det är något man kan. Vad har vi här nu då? Mer. Nej, det är inte heller riktig isfysik. Men här är ju slott nummer 2. Har vi sånt här i ett slott alltså? Ja, då är det inte där. Hej, ett liv. Ser det nice ut så kan man ju köra igenom det. Nej! Vattenfyllt! Ja, nu blir det här genast lite lättare känner jag. Jag ska bara simma längst upp. Hej vad det går, nytt världsrekord på gång. Den där, nej men hoppa av vagnen. Hallå, det går ju fortare att simma. Skärp dig. Då skulle jag inte ens dit. Pinsamt Luigi, pinsamt. Pinsamt. Inte bara simma fel, du simmar långsamt också. Har du spelat en massa romhacks eller? Var det bara något du har hittat? Vad är det här? Wendy eller är det... Japp. Det är bara Wendy som har 2 eldbollar också tror jag. Är det Larry som... Är den andra som kommer upp och rör? Nej, det är slott 7 är det. Bra! Onwards to Chocolate Island! Jag kan öppna här medan vi väntar. Jag har ju ändå lite tid på mig. Super Mario World Central. Alltså deras förbannade sökfunktion som inte finns. Super World. Whatever. Aj, alltså Hiro och Peter spelar på Max HP. Så jag letar upp det spel igen. Okej. Okay. Jag måste titta på det här Max HP någon gång. Jag har inte kollat på det än. Faktiskt. Men det ska jag också fixa någon gång. Vad har vi här då? Emerald Zone 6. Jaha. Den här banan, det fanns en trelivsmåne på där uppe i molnen någonstans.
Just nu känner jag bara för att ta mig igenom den. Det var en gul prick, tror jag. Jag har redan glömt. Där dog jag ett par gånger när jag var ung och dum. På den där springjump till mitten direkt. Oj, liv. Varför inte? 34 liv är bättre än 33. Det måste vi göra så här då. Nice. Då har vi godis och firar. Butterbridge Zone. Aha. Den här banan. Varför gjorde jag så? Whatever. Många romhacks är rätt dåliga. Word. Vissa går inte ens att starta här, vare sig emulator eller hårdvara. Antingen för lätt eller för svåra. Ja, det är också ett problem. För lätt är minst. För svårt är jag bara irriterad på. Ja, det måste vara rätt. Oh, snyggt. Rätt på målsnöret. Det måste vara en bra balans, måste det vara. På SMW Central så listar de ju i alla fall svårighetsgraderna på den. Så man kan ju sortera lite där i alla fall. Till spökhus. Kaizo Cavern X. Det här kommer inte sluta bra. Nej. Det är det här spökhuset. Det som har typ 900 dörrar här sen. Vi provar den längst bort först. Jaha. Det var inte den längst bort alltså. Jag får med att en av dörrarna leder till målet. Men jag kan ha fel igen. Ta mig friheten att flyga lite. Provar vi den näst längst bort. Vi tar ett liv till såklart. Progress eller inte progress? Jag visar på inte. Oh! Vad skulle man ha gjort med den här jävla myntbron där? Kommer inte igenom. Så hittar det vanliga målet istället. Hoppas det är rätt så jag slipper bråka med nyckelhålet. Det var fel. Fast vi kan ta den här vägen också i och för sig. Vad har vi här då? Stylish! Stilistisk bana alltså. Vad är det här? Det här är... Ja. Det här är... Vanilla Dome. En av banorna precis innan slottet i Vanilla Dome. Ja, men sluta nu. Så, nej, jag landar på den. Vilken tur. Det ser ut som att jag skulle förlora den direkt när jag plockade upp den. Det här är den högsta mittenporten i spelet, för övrigt. I originalspelet. Det finns säkert ett romhack som har den ännu värre, men... den räknas inte.
nice. Skönt med lite enklare banor ibland så det inte bara blir randomiserat galenskap. Ja, bra. Fort. Epic World, får vi tänka. Det var det inte förra gången. Ja. Här är fortet uppe på Vanilla Dome. Tack, då behöver vi nog bara hitta Rancor Fight. Fort kan ju omöjligt ha secret exits, det skulle bara vara helt galet. Jag kan inte minnas om det brukar vara, vatten här. Känns så i alla fall. Alltså, vissa delar blir lite för lätta när det är vattenfyllt. Och det här är ju en del av Bowsers slott, en av de här numrerade dörrarna, ja. Som de sitter ihop med... med en del av fortet. Rancor. Plopp. Plopp. Och nu börjar det. Plopp. Så väntar vi en liten stund. Så plopp. Och så landar vi där. Klart. Inga problem. Okej, inte långt kvar nu. Vad har vi här då? Oh my god! Har vi här. Mm-hmm. Den banan tycker jag inte heller om. Jag vill ha den där extra fjärden nu. Det är bara ett exit i alla fall. Vi ska bara kämpa oss till slutet. Oh shit, varför går jag ner i röret? Nej men nej, kan de göra så? De kan alltså flytta målet ner i ett rör. Det visste jag inte. Då har vi lärt oss någonting nytt. Okej, får jag ta bakdörren? Eller får jag inte ta bakdörren? Vi får se. Jag har inte bestämt någon regel för det. Vad är det här? Det här känner jag inte igen heller. Ja, men det måste också vara en av Special World. Ja, det är en av Special. Det brukar vara is det här. Men! Följer jag för samma trick två gånger. Kul. Tre gånger! Skjut mig! Tack låt blir det inte fjärde gången i alla fall. En. Var det nära? Nej. Nej! Vad mycket fisk! Nej, för mycket fisk. Fair enough. Nu vet jag vad vi har i leka med. Haha. Du... springer man upp mot väggen så... försvinner skalet. Det despawnar. Än så länge att vi träffar dem en enda. Jag var också nära. Nice. Låg det en hammare direkt och skräpar mitt ute i ingenstans. Precisionsplattform. Nej.
får vi vänta lite. Såja, nu höll jag på att ta livet av mig själv här. Det hade inte varit så bra att hoppa på honom när man har stjärnan, för då faller man rakt igenom och dör. Jättedålig idé. Vad ska vi säga, nästa bana får vi avgöra då om vi tar bakdörren eller inte. Hittar jag målet som leder oss åt vänster så fortsätter vi åt vänster. Hittar jag målet som gör att vi går uppåt mot bakdörren så går vi uppåt mot bakdörren. Lite lurigt där, jopp. Jag såg det. Och här har vi en till de här brobanorna. Spelat mycket Mario Maker där, försöker ju folk lura en med det lite hittan som ditan. Så det gick inte. Jag brukar stå på den här borta längst upp. Den är lite långsammare tror jag, men också lite säkrare. Skulle se om de har snickrat ihop det här med något annat. Det här är average randomization, så jag tror jag kan spela en nivå svårare nästa gång. Är det här Cheese Bridge? Jag tror det var Cheese Bridge. Jo, no, men det måste det nog vara. Jag ska inte svära på det, men jag är hyfsat säker på att det är Cheese Bridge. Jag vill ju veta om jag får gå uppåt mot bakdörren eller inte. Nej, då fortsätter jag det här. Kaizo Temple, varför är det ett secret exit här? Kan man komma direkt till fortet? Vad har vi här då? Det är också en special world tror jag. Man har bubblorna. Också för mig att man var tvungen att ta med en trampolin. Nej. Nej, jag skulle behålla skalet i munnen. Det är en lustig grej de har gjort, den där nya grejen med när de har kört skal i munnen. Man får pengar hela tiden. På löpande band liksom. Jag flyger inte över hela banan, det här är helt okej. Fan, det är mina regler. Det här var bara pengar idag. Jäklar vad jag lade ner tid på att flyga genom Cheese Bridge för att kunna flyga under målet. Sen får jag reda på några år sedan att man kunde hoppa av Yoshi. Ja, det är mycket lättare. Jag tror aldrig jag försökte flyga under, jag tror jag dumpar Yoshi direkt. Ska vi se här. Uppåt eller vänster? Vilket blev det? Uppåt! Awesome! Det här är Chocolate Island fortet. Nej, det är Forest of Illusion fortet. Men det måste det vara. Nej, nej, där kan jag inte stå. Inte exakt minne på vart de dyker upp de här nederlands. Nej. Inte bra. Man kunde stå på kanten.
rädda dig att stå på kant. Coolt. Dubbla eldbollar. Oh crap. Spring upp, tack. Att hoppa av Yoshi var för normalbegåvade människor, inte för idioter som mig. Jag tycker inte du ska kalla dig idiot. Snarare mer, du försökte ju styla lite så att du borde ju få bonuspoäng, tycker jag. Du kan ju se det så istället. Jaha. Nu är det någon skum på gång. Konstigt med ett sång i tv-ske. Okej. Jag tyckte precis jag hoppade. Det såg ut som jag hade hoppat också, tycker jag. Men, okej. Fine, jag hoppade inte. Känner igen en del banor från Return to Dinosaur Land. Okej, okay. Då måste jag ju spela det. Men här påminner om det, då måste det vara ett bra hack. Du ser, nu kom den här puckot ner här någonstans. Där ja. Det här är Forest of Illusion fortet. Nu har jag bestämt mig. Ja men, vad var det då? Borde ju inte ta skada på Rensors. Så ska vi bara försöka överleva tills jag kommer dit. Hui. Om ROM-hanket verkar bra och det funkar på hårdvara så skulle man ju kunna streama det. Nu är det en svamp där, då måste vi rappa på lite och så kommer sågen tillbaka! Oh boy, keep that in, snurra hoppa nästa gång. Har ingen svamp i reserv, så nu får vi ta det lugnt. Behöver inte ducka här i alla fall. Behöver inte stå där överhuvudtaget, man kan springa förbi den, men det... Whatever, nu står jag här. Funkar bra. Nu ser jag. Nu gjorde jag fel igen, men det blev bra ändå. Då är det ett ganska gammalt hack, va? Om de har gjort en HP-video på det, då var det sådär. Det spelar ingen roll om det är gammalt. Det kan vara bra ändå. Koncentrera dig. När den andra sågen vänder, hoppar vi ner och så springer vi upp. Hopp, alltså jag hoppar upp här. Nu ska vi komma ihåg att den sågen respawnar när man springer tillbaka. Ja, nu gjorde den inte det. Vad är det här för något då? Vad är det här borta? Ingenting. Kanske om man har en cap. Fine. Whatever. Ser att det finns YouTube-videor från 2012, så det är inte purfärskt. Det är inte Super Mario World i sig själv heller, så att... Ja, det ska vi se här. Nej, men... Ja, det gick ändå. Jag trodde han skulle skjuta precis där jag skulle hoppa. Save. Front door. Sista här nu. Sista nu. Det är inte en 100% genomspelning. Man fyllt det med vatten. Jag simmar över alltihop som ett proffs.
Show, spelklassiker. Randomizer är precis vad du ser här. Vad var det? Oh, whatever, fine. Du tar delar av spelet och så byter du plats på alla banor, byter ut fiender, lägger till isfysik, ändrar bossordning. Du ska få en länk här så kan du få se alla options som finns. Men i stort sett så tar du bara allt som finns i spelet, slänger runt det i en mixer eller något och så har du ett nytt spel sen. Sparar du det som en romfil och så kör du det på en emulator eller en Everdrive eller vad du nu vill. Det finns olika inställningar man kan göra. Oh shit, andra hållet. Och det är den här från Ludvigs slott. Måste vi slå den och så måste vi springa fort som FN alltså. Och då menar jag inte fredsstyrkan FN utan jag menar... ja, ni vet vad jag menar. Lite svära mer än nödvändigt. Vad är det här? Nej, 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 nej. Hoppa! Det där var inte rätt. Precis som Zelda Randomizer. Zelda 1 Randomizer. Du bara byter plats på allting. Så blir det helt annorlunda. Som till exempel det här rummet brukar ju inte ha vatten i sig. Så att... det blir ju lite lättare då. Sen finns det ju rum som blir svårare. Jävla eldbål som dyker ut från ingenstans. Det är nästan som man skulle gå tillbaka och hämta en power-up av något slag. Oj. Ska vi se vad spelklassiker skriver här när jag har hoppat färdigt. Zelda-varianten har jag funderat på att streama. Då måste jag ju fråga, varför har du inte gjort det än då? Den är ju nice, det... nej, det var för långsamt. Det är en av de sakerna jag ska prova när jag får min... konsol, min Nintendo-klon. Så ska jag prova randomizers på den. Power up är för veklingar. Jag har 43 liv kvar så jag ska nog klara det här. Well, mest för att det har varit andra spel som kommit först. Jag förstår det. Jag köpte väldigt nyligen Divinity 2 och allt annat hamnade på hyllan. Det är typ det enda jag spelar. Men så kände jag väldigt mycket för att streama så tänkte jag, men då kör vi en randomizer. Jag har aldrig kört igenom en hel förut nämligen. Jag har bara startat upp ett par stycken och så testat lite, men jag har aldrig spelat igenom en helt. Men nu är jag snart klar med en. Nej, fel håll. Varför lär jag mig aldrig det? Så har vi inte tid att vänta så länge heller. Dunk. Så hoppar vi lite lågt, hoppar vi lite lågt. Där borde jag hoppa under den egentligen. Men fuck it, nu är jag helt ur rytm i alla fall. Och där kan vi läsa chatten igen. Ja, jag har ju min backlog på 120 spel som jag ska streama. Det är nice. Min Steam-katalog är på 305 spel. Varav jag har varvat 10. Så jag har också en rätt fin backlog. Nej, men nu är jag... okej. Okay. Kommer jag förbi om jag skyndar mig jättemycket? Då hoppar jag bara helt som en sopa. Och som sagt, nu fick jag Divinity Original Sin 2, så nu lär ju den backloggen få vänta ännu lite mer. För det spelet är sjukt bra än så länge, måste jag säga. Så... behöver ni ett nytt spel så kan jag rekommendera det i alla fall. Om ni är into that kind of game. Så hoppa dit, hoppa dit. Det här är inte jättesvårt, den här biten just. Då provar vi bara. Nej, det är ju den här först! Vad är det, nionde gången nu jag fullständigt sopar bort mig? Vänta en liten, liten stund där så kan vi börja hoppa. Hoppa, hoppa. Behöver inte ha jättebra som, det är ju lite marginal på slutet ändå. Det känns som att den är längre i original. Nej, den kanske inte. Ja, Steam-katalogen var med 200 plus spel eller något. Jaha, du har gjort en ny en sån backlog, okej.
Om jag inte kommer förbi när vi är på 30 liv, då springer jag och hämtar power-ups som en vekling. Det här är kul alltså. Här borta spånar en eldboll mitt i luften. Så ni? Ser ni? Det är random. Väldigt random. Det börjar regna ut genom mitt sovrumsfönster öppet. Får vi när man ska gå och stänga det? Eller om regnet så att säga blåser åt andra hållet. Och så... Jag har gjort fel igen. Men nu klarar jag det bra här då. Idag har varit så här riktigt udda väderdag. Alltså det har varit... Det var mulet på förmiddagen, sen var det gassande sol på eftermiddagen och nu har det börjat ösregna på kvällen. Jag fattar inte hur det ska ha det alltså. Titta där! Nu kommer jag på hur man skulle göra där. Vad är nästa sån här plonkamoj? Där är den. Det där hjälper ju inte riktigt. Ha en power-up där. Skulle hitta fler switch-palats tror jag, så hade det blivit lättare. Skitsamma, 10 liv till, sen fegar vi. Ja just det var eldbollen, jag tror att jag missade den då. Vilket är ditt favoritspel du har i backloggen då, som du ska streama sen? Jag borde i alla fall ta och spela igenom Zelda 1 innan jag börjar med randomizers. För det var också förbannat länge sedan. Nej! Vad i helvete? Känner folk hämta en pizza också. Jag måste köra färdigt det här först. Sen åka hämta en pizza och sen spela Divinity tills jag inte åker uppe längre. Man kan stå där, det var bra. Kan man göra det på nästa med då? Nej, men jag kan springa förbi den, det kan jag göra. Jesus. Eldbollar upp. Hopp, hopp. Ingen power-up. Hej. Här har vi mörkerkod. Den är inte särskilt mörk här. Du ser ut fel. Nej. Ha! Tänker inte tända någon lampa här inte. Huh. Här kan man hoppa över hela. Och de här laggar ju rumpa gör de. De här mecha-koopas. Jag förstår inte varför de laggar så mycket. Jag vill ha en svamp! Ska vi se om de har ändrat något här då, eller om det är som det brukar vara. Jag tror inte de har ändrat något för att vi kör på average. Det är bossar som de brukar vara. Jag får springa ut i bilen sen och hämta en pizza, så jag börjar bli för hungrig. Kom igen Bowser, bara flyga ifrån, skopa och lägg dig så jag kan äta. Det där var ju en fet miss, om något var en fet miss. Ja. Nej, nu börjar jag leva! Nice! Nu kommer eldbollarna, sen får vi en svamp. Det är det mest pinsamma man kan göra, det är att dö på de här eldbollarna när man slåss mot Bowser här. Om vi står nära där så händer det inte. Klämde nyss en pizza själv, varför bjöd du inte? Vad var du på? Sen när kastade hon ut fjädrar? Men skitsamma, vad var du på din pizza då? Var det något gjort själv eller hade du köpt? Måste vi gå till djupet med det här. Egen jord. Ja, det är också gott det, vet du. Jag brukar ha köttfärssås och salami på pizzan när jag gör dem själv. Och jag är en sån där som tycker om ananas på pizzor. Jag vet inte vad ni... Jag gillar ananas på pizza.
Ananas, kyckling, banan, curry. Det är en god pizza. Mer fjädrar, du ska kasta svampar, kärringar. Så jag behövde den, för jag klantade mig lite där. Men fjädrar, kom igen nu. Randomizer de power-ups man får här med. Ska vi se här. Klart. Och bedatt. Hade vegofärs, rödlök, paprika och jalapeno. Stryk jalapenion. Annars lät det perfekt. Jag förstår inte varför folk ska ha stark mat. GG. Tack så mycket. Om man bytt text med. Måste vi läsa den här. You can't speedrun a randomizer. Det kan man visst det. Det är bara att det är väldigt fan heter det? Unconsistent. Det blir konstigt varje gång. Men det är ju tävlingar i Link to the Past till exempel. Veckotävlingar. Sådär. Det var ju inte helt fel. Första gången jag körde igenom en helt från början till slut. Där kom hjärtat. Lite stel i lederna. Jag glömmer alltid att man måste ta en paus ibland. Nu tog jag det här bara två timmar och en kvart ungefär. Men fan, när jag spelade Zelda då satt jag i 5 timmar. Det var inte bra. Thanks so much for playing. Vi spelar in det här med GG, tack Linus. Tack Mightmoo för... Ja, det är bra, du slänger in en hero där med. Jag hittar ju den där GG. Den andra använder, jag tyckte den var snygg. Men Heroes gulfmus är också snygg. His YouTube name is Pangaea Panga. I assume this isn't his real name. Just det, den här tidningsartikeln de skrev. Jösses vad det regnar. Då blir det så här, vi kollar slutet på det här. Sen går jag och stänger fönster och dörrar, sticker och köper en pizza. Och sen ska jag bara ta det lugnt resten av kvällen. Vad är klockan förresten? 8. Ja, låter rimligt. Jag vill se vad det är i äggen. Se om de har ändrat det med. Låter som en bra plan. Jopp. Hej, det ser ut att vara det gamla vanliga Yoshi-packet. Du. Thank you!